Tja, idag har jag varit på skolans dag och handlat på mig lite grejer också som jag tänkte visa. Så det här blir typ som en liten shopping-hall-video där jag ska visa vad jag har köpt för något. Men vi kan börja med första paketet som är från Sled Store. Och riktigt fräscha. Men det passar snyggt ihop för jag köpte en overall också som var lite svart, svart grön gul också, så det passar bra ihop. Glasögon, eller gogglesen. De har jag hört mycket bra om, det är många som har gillat dem. Det är en ny modell från, vad fan heter han? Jag tror han heter Jocke Rönnqvist, eller jag vet inte. Just det, jag kan länka allting sen nere i beskrivningen om ni vill veta vart ni kan köpa sakerna eller om ni bara vill se vad det kostar. Just det här är också från Raven om ni undrar. En liten schysst påse till dem också. Shit, de här var riktigt snygga. Helt rött och så lite så här orange blinkande så här. Just det som är extra nice med de här också, det är att om glaset går sönder, eller om du byter glas, så är det magnettagbart, så man kan liksom bara byta glaset, så det är liksom nice. Jag köpte den när den var, vad är det, 75% rea, och nu kostar det runt 1000 spänn, så jag fick den ganska billigt förut ändå. Ja just det, här såg jag även att man fick med ett kort från, ja han hette Jocke Rönnqvist, jag hade rätt, i påsen låg det också, så ja, de bild på han när han kör skoter. Men det var allt från Sled Store, skorna och gogglesen. Det jag köpte på det jag filmade innan när jag var i butiken, det var från Motorhuset i Östersund. Och där köpte en, jag börjar med första, en riktigt nice ryggplatta. Jag får testa den, den är jävligt skön. Alltså den sitter liksom, den sitter liksom på bekvämt också. Det är inte så att du tänker på att den liksom skar, så det är riktigt nice. Och så är det även new belt också, så och det hjälper även med new beltet, så den sitter på bättre också, så det är riktigt nice. Just det, jag kan gå igenom alla priser sen om det är någon som undrar.